Det kan nog ingen uttala sig om, utan det är en akutfas på den här fotledsstrukningen som han har, och inte någon fraktur, vilket är positivt, men vad det tar vägen, det är svårt att säga. Jag ska inte uttala om det, det är med teamet som kan det där bäst, men jag tror just nu kan de inte uttala sig om det, utan det beror på individ till individ och hur snabbt man fick stoppa blödningen. Alltså. Ja, men så är det ju. Det blir ju dramatiskt just då om man känner att man går ut i en match, man får inte resultatet med sig, han gör en bra match och jobbat väldigt mycket för det här mästerskapet. Så att, han var ledsen, men det är skönt att han kan repa sig. Ja, det finns ju mycket funderingar såklart, men det finns det inför nästa match, så att det är en pusselbit som vi ska lösa. Jag tror att det är det mest tuffa motståndet. De är väldigt snabbt spelande. Väldigt medvetna i sina löpningar. Vi har liknat dem i Rosenborg lite grann. Gamla Rosenborg såg ut förr i tiden. Med mycket innelöpare. De har kanske en av turneringens bästa spelare i Lobotka. De har snäppat upp sin organisation defensivt sen i våras. Och kryddat med några spelare från A-landslaget. Reine ska ge en fullständig rapport om det där sen. Men det är vad vi vet än. Så det blir en jätteintressant utmaning på torsdag. Jag känner att vi gör en väldigt bra insats fram till halvtid. Jag tycker inte att vi fallerar någon gång i spelet, men vi tappar initiativet. Och det beror på en rad olika anledningar som jag sa igår. Jag tycker jag hade en hyfsad bild igår när jag sett framförallt andra halvlek här igen. Vi har en del taktiska fel, en del tekniska brister, men jag tror mycket det beror på att vi går lite tomma i andra halvlek. Simons skada var utan att sitta och prata ursäkter här, utan mera anledningar. Jag tycker Simons skada var ganska tuff, dels att vi tappade hans kvalitet såklart, men vi hade signal på Alexander Fransson med krampkänning redan i halvtid. Och planen var att han skulle jobba en kvart till. Och skulle, precis som vi skulle göra bytet så går Simon sönder. Och det gör att vi får behålla Alex längre på planen än vad han hade kapacitet till. Vi känner också till att vi gör en chansning med Carlos. Där vi vet att vi måste ta det bytet. Och ganska strax därefter så klagar även Melker över en del. Det är någon situation som man är rädd att han sträcker till baklåret. Så att vi vet inte vem vi ska ta liksom, av Fransson eller Melker under ganska lång tid. Och vill naturligtvis inte heller ta det sista bytet för tidigt. Och för att riskera att spela med 10 man. Så det ställer oss en hel del. Och det gör att vi tappar en del form i... Kanske framförallt vår offensiv, där vi inte tar de löpen vi ska. När löpen inte kommer så börjar vi göra de här felen som vi inte ska göra mot ett sånt här lag. Vi börjar spela korta pass vid bollvinst. Vi spelar rakt istället för diagonalt. Vi spelar på samma kant istället för att byta kant. Och det blir ganska kostsamt. De har ju några tre riktiga kontringar. På just en sån här kort pass på en felvänd plus en hörna där vi får liksom löpa max hem flera gånger, och det tror jag tar på spelarna mycket. Och framförallt så ger det Polen energi. Jag upplevde att de var ganska stukade i halvtid, men när de såg att det fanns en möjlighet här så tog de hela handen, som skulle jag vilja säga. Ja, är du oroad över just den biten? Fransson har haft kanske i båda matcherna och Melker igår och till din skadad nu då? Det är ju inget optimalt tillstånd såklart. Att få tre mittfältare med vissa känningar och en med väldigt stor känning. Det är inte något man vill. Men det är faktum just nu och något vi får förhålla oss till. Hur
Nu har ni ju två matcher i rad när ni får upplösningar som inte går er väg. Man lämnar matcharenan och känner att det här blev inte vad det borde ha varit. Hur trygg är du med att det inte sätter sig någon form av negativ spiral? Att laget börjar tycka lite synd om sig själva och det riskerar att påverka prestationen framöver? Det är en väldigt relevant fråga. Jag som ledare har försökt att jobba med det. Vi har haft samlingar här innan vi åker till träningen. Både idag och efter England. Och just prata precis som du säger, Erik, att om vi börjar känna som förlorare, då kommer vi att bli det i framtiden också. Om vi ser klart på vår prestation och vad vi gjorde bra igår och vad som kanske orsakat att vi gjorde mindre bra, så kan man se det mera klarsynt. Och då tror jag inte man tar så mycket på egot. Vi måste göra vår analys varför det blev som det blev igår. Och nu har vi delvis gjort redan. Men sen gäller det att se framåt också. Vi får inte glömma att vi kommer till den här matchen mot Polen som lite förlorare. Och gör det bra i alla fall en halvlek eller kanske en timme. Vi får ett tidigt ledningsmål mot oss, mot 12 000 polacker. Vi klarar att hålla kyran i behåll. Vi klarar att komma in och skapa det spel som vi vill göra. Och vi vänder och gör två mål. Så jag tycker gruppen hittills har visat att första gången den här gruppen hamnar i motgång har de klarat det på ett bra sätt. Och jag har stor förhoppning att vi ska göra det mot Slovakien också. Vi har fortfarande en chans. Ja, och den chansen finns bara om vi slår Slovakien. Och den tror jag vi är samtliga inställda på att den kanske ska vi ta. Finns det en risk att man ser för svart på resultaten som har blivit hittills? För med tanke på gruppen är utformad så kanske inte hade varit helt uteslutet att acceptera det här utgångsläget inför en sista runda ifall det är bjuds på förhand. Mm. Så är det nog. Och det är därför jag har haft de här snackerna i början. Att det är lätt att man hamnar i det. Igår var det sen matchtid. Många har svårt att sova, man vaknar upp idag sömndrucken, ont i kroppen, tycker att man har lite oflyt. Men om man tycker synd om sig själv så finns det ingen möjlighet att ladda om till två dagar. Nu har vi haft en bra träning, en bra rehab, vi har haft ett bra snack. De får ledigt i eftermiddag, ikväll, möjligt att möta sina familjer, koppla bort det här. Och sen är det som sagt, som jag sa igår, upp på hästen i morgon igen. Och jag upplever att den här kraften som finns i den här gruppen kommer att göra att vi gör en bra prestation mot Slovakien också. Vad tror du oddsen är bäst, att ni slår Slovakien eller att Polen slår England? Alltså, vad tror du? Jag vet ju att du kan säga att vi kan bara påverka en sak och ni fokuserar på en grej. Men... Jo, men så är det ju. Jag har försökt att ta med spelarna in i de andras hotell idag. England är de säkert som de bäst. Men de ska ändå möta ett Polen som egentligen har varit uträknade. Väldigt kritiserade till första matchen. De är delvis utspelade av oss och tappar en ledning i första halvlek. De är ut ur turneringen och sen i 90:e så helt plötsligt så sprattlar de igen. Att gå in och göra det, möta ett sånt lag med 12-14 000 hemmafans som stöttar dem i 93 minuter igår trots att det inte är så bra för dem. Det är ingen lätt match. Tittar vi in i Slovakiens hotell så mår de säkert som oss och kanske ännu sämre. För de var klara en bra stund av matchen igår. Och helt plötsligt så är de efter. Och vet att de måste slå oss. Så att jag tror vi är på liknande nivå allihop. Och det är i sådana termer vi pratar. Du tror också att det kommer, alltså det handlar om att vinna gruppen, man går inte vidare som tror att man... Jo, det är möjligt, men det här är ju på sagt så, det är ju ingenting som vi egentligen kan lägga energi på, utan vår fokus måste ju vara att kunna stå upp mot ett så bra lag mot Slovakien som innan har varit, i alla fall i gemene mans ögon, strykpojken visar sig kanske vara det starkaste laget. Och ska vi ha någon chans där så måste vi veta vad vi ska göra i vårt spel och kunna klara och leverera det. Det andra är ju en bonus om det går vägen och en besvikelse om det inte gör det. Men för mig och för oss känns det väldigt viktigt att komma hem från det här mästerskapet med 5 poäng och vara ett obesegrat lag i tävlingsmatcher under 2,5 år. Det är en vision vi var överens om idag och den ska vi jobba stenhårt för. Flera av Norrköpingsgrabbarna i laget pratar mycket om
att de har arbetat med Daniel Ekvall under flera år. Han jobbar nu med Janne Andersson i A-landslaget. Har ni den typen av arbete systematiserat på något sätt? Inte på samma sätt, utan det är ju, även om det är långt ifrån samma sak, så har vi ju våran HRV-träning med guidningar och coaching. Och plus att jag jobbar mycket med just den här tankeprocessen, hur ska man se bilder. Och, menar, det här som vi gjort på mötet idag, det är idrottspsykologi för mig. Men det är du som är idrottspsykologen i gruppen? Om ja, det kan man väl säga, även om Anders med HRV-träningen är en annan typ av samtalspartner. Och så vidare, även om man inte är en idrottspsykolog, så liknar det ju mycket det arbetet, även om man jobbar med olika metoder. Vad gör ni mer för att spela matcher och få tillbaka glädje och fram till matcher? Aktiviteter och sånt, tänker jag. Ja, nej, men det har vi ju ständigt. Teambildning, vi har tävlingar på träning, vi har läffelekar som ni säkert har talat om, vi har dagens kluring varje dag och hitta på sådana saker. I ett mästerskap så är ju tiden väldigt knapp. Och när vi var exempelvis i Spanien så var vi ute och körde Segway och gjort sådana saker. Men här tar det för mycket energi att organisera något. Så jag tror att just nu är det bästa när vi har varit tillsammans så pass länge och jobbat hårt med detaljer i spelet. Att få ut och träffa vanligt folk, så att säga. Och kanske till och med sina anhöriga som här nere. Det tror jag är den bästa energi på fyllan just nu. Kommer ni att ha koll såklart på den andra matchen? Ja, det kommer vi att ha. Men vi måste ju vinna mot Slovakien. Ja. Så det är ju egentligen det enda fokus vi kan ha. Och sen titta efteråt, helt enkelt. Ja, ja, visst, precis. Det är det som gäller. Apropå delvis det, jag misstänker att svaret riskerar att ligga i en viss linje. Men det är ju en risk att matchen mot Slovakien blir min sista som förbundskapten för ett svenskt U21-landslag den här gången. Tar du in det överhuvudtaget de här dagarna? Nej, det gör jag inte. Det är inte jag som är i fokus, utan det är landslaget, det här laget som ska få maximal support. Det andra kommer jag hantera efteråt, om det nu är blir så. Men jag räknar med att spela några matcher till. Fråga till Håkan som har en del att bestyra till kvällens genomgång. Jag tänkte, det här med belastningen ändå, nu är vi inne på tredje matchen. Mm. Hur tror du att det kommer att påverka din laguttagning? Ja, det tror jag det kommer att göra. Vi måste se på helheten här nu. Vi har ju den dialogen hela tiden. Vi hade ju den dialogen till den här matchen också, att ta in helt fräscha spelare. Men det är klart att det är en balansgång mellan det mot att då lita på en form som vi ändå hittar mot England. Med den minimala tid vi har, en träningsmatch innan och så vidare, så betyder ju att det såg ändå bra ut. Och då valde vi att gå på i princip samma startlag, även om vi gjorde Swiften då på Carlos och Gustav då, som jag tyckte liksom ändå varit lyckad. Men det är klart, nu har vi ytterligare en match i benen och vi ser kanske på några spelare då, som kanske har haft det lite tufft, att vi där då måste göra några förändringar. Men det får de här dagarna ge i funderingar och träning imorgon och fysteamets bedömningar och naturligtvis samtal med individuella spelare också. Men det blir förmodligen mer än en ändring, låter du på det. Ja, du har ju en i Timbling i för sig. Ja, ja. Det är väl inte omöjligt. Tack så mycket.